du? Hej! Vad heter ni för någonting? Jag heter Klara. Jag heter Klara. Ni heter Klara och Klara. Och vad har ni hittat på för någonting i ert projekt här i Digitalverkstaden? En robotlyslarm. Zebra-robotlyslarm. En zebra-robotlyslarm. Ja. Och den har vi här framför oss. Vad är det för olika delar den består av då? Den här zebra-robotlyslarven? Huvud. Ja. Tunga. Halvblint öga och avhugget öga. Och då är batterin, det är rumpan då. Den pruttar sig fram. Den pruttar sig fram? Ja, och så ben och så kropp. Ja. Och den, hur ser man liksom när den är igång och gör grejer? Jo, då är det så att nu är den vaken för det lyser rött här. Och om den sover, då lyser det inte alls. Nu är den vaken. Och så ska man klia den på ryggen för då blir den glad. Så då gör man så här. Wow. Och sen så när man är färdig med kliandet så sätter man den där. Då är den glad. Och sen får den en idé och då så drar man den så och så blir det rött också. Ah, vad fick er att komma på den här idén? Jag vet inte. Jag tänkte på disco. Gjorde du? Ja. Jag tänkte på larm. En disco och en larm. Men det var väl en ganska bra kombination för att göra den här lysande kreationen. Ni i Digitalverkstan har ni hållit på med många andra saker. Vad är utöver att bygga den här larven? Vad har varit extra spännande och kul att göra här? Jag har inte varit här så mycket för jag har hållit på med annat och jag har inte haft så mycket tid, men det har varit kul allt tillsammans. Och vad tänker du, Klara? Har det varit något särskilt som du har gjort som du känner att det har varit? Nej, vi skrev ut med 3D-maskinerna. Ni jobbade med 3D-skrivaren och gjorde 3D-objekt i Tinkercad. Ja, det var kul. Det var kul. Och vad är det som var roligt med 3D och jobba i 3D? Jag vet inte. Det var kul. Bara roligt i allmänhet? Ja. Jättebra. Och vad tänker ni mer om Digitalverkstan? Är det några andra tankar och funderingar ni har? Det är stökigt. Det är lite stökigt här. Ja, vi har ju mycket olika grejer här. Just nu sitter vi här bland alla våra 3D-skrivare och så. Och det behövs dammsugas i verkstaden. Du har helt rätt. Man kan filma där så ser man det. Ja, här nere kan man se. Vi gör det. Så att man ser här är det lite småsmutsigt. Där nere. Absolut. Men så är det ju också en verkstad. Mm. Så är det. Har det varit en annorlunda plats att vara på? Nej. Eller känns det hemma? Det var som hackeklubben. Ja. Det var som hackeklubben. För ni var med i den tidigare också. Ja. Mm. Toppen. Tack så jättemycket, tjejer.